Dr. McStuffins djurräddare. Miljarder kaniner. Fuffe ställer upp sig för sitt slag. Det kan gälla mästerskapstiden. Djurräddningsalarmet. Häng på. Enligt roboter i har ett vattentorn tippat omkull ute vid gräsängen. Titta på kaninen. Så söt eller söt. Vi måste rädda honom innan hela hans hål fylls med vatten. Den där kaninen kommer bli våtare än en val vid en vattenpump. Jag ska rädda den söta lilla killen. Jag hör dig. Bra jobbat, Lammy. Väldigt professionellt, Lammy. Ja, det var enkelt. Ja, och gossigt. Nu letar vi upp ett nytt hem åt honom. Kramade du kaninen för hårt, Lammy? Nej, jag tror inte det. En kanin till! Jag kan ta den. Kom nu, hjärtat. Och en till! Hur många kaniner finns det? Skynda på allihopa! Vi måste rädda alla! Har den! Okej, doktor. Sådär, ja. Skynda! Vattnet stiger fort här. Ja, jag kramar så fort som jag kan! Och det finns ännu fler kaniner! Doktor, vi kommer att behöva en större korg nu. Men var ska vi hitta nya kaninhål att stoppa dem i? Jag vet ett bra ställe! Och det här är en hole-in-one! Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.